inte mycket namngivare, för helvete! Jag fick det. Jonas, för helvete, sluta filma! Jävlar, har du skit i på det? Tror jag kan gå av det? Du är så jävla fel! Jävla fitt, neger! Tjena, men! Ja, bra. Är det bort? Barcelona, någon match nu? Mellan två lag, Barcelona och mer. Jag ser inte vad jag filmar, men... Go Sweden! Gör något vatten! Ja, det är inte kört.